Jag heter Rebecca Krebs, jag är 20 år och spelar goalball. Alla spelare med ögonbindlar. Rebecca snurrar ett varv innan bollen studsar över golvet. Jag började spela goalball för ungefär 6 år sedan och har spelat sedan dess. Idrottsglädje betyder oerhört mycket. Det är en väldigt stor del av mitt liv just nu och det sätter prägel på liksom hela vardagen. För er som inte har testat skulle jag säga att goalball utvecklar den väldigt, väldigt mycket socialt, fysiskt, som idrottsmänniska på alla sätt man kan tänka sig. Ambitionen i goalball väljer du helt själv. Man kan satsa på elitnivå och då är ambitionen att det ska finnas stöd att få för det. Man kan också satsa bara för att det är kul att spela och vara i ett skönt sammanhang med roliga människor. Och då är man 100% välkommen att vara med och satsa exakt så mycket man själv vill. Rebecca får iväg bollen över planen. Målvakten på andra sidan rör sig åt bollens håll men får känna den passera under armhålan in i målet. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in över bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.